Fågel? Nej, det finns inga fåglar i den här skogen. Jag kan den här skogen. Inte en fågel någonstans. Vad säger du? Titta, jag är bakom dig. Nej, men jag... Titta bakom. Ingen fågel. Ni håller på att du håller på att lura mig. Vad då fågel? Kom igen. Jag är bra på 360. Tack så mycket, mina damer och herrar. Ja.